far åt helvete. Vart är vi? Vart är tornet? Nu kliver vi i bilen igen. Kolla bak, det är väl positivt. Nej, jävlar, jag är vad? Ja, men varför ska jag kolla bakåt för? Nej, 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 kolla nej, nej! Vad händer? Jag vet inte. Jag vet inte. Men vad ska vi göra helt ärligt där i tornet? Sprid till tornet. Nej, men det, du måste ju ha alla lappar, Jonathan. Ja, men fan, vad ska det göra? Det stod ju, annars varför skulle det komma notes från ingenstans? Jävla kulur, håll dig där! Kolla inte på den. Vad fan? Spring bara! Ja, men jag springer ju! Med staket och fuck, jag kan inte kärring ju inte hoppa om du med huvud gör. Det är mitt fel. Kärring kan inte hoppa. Men vad fan, mina ben säkert. Protesfitta.